Kanal 1, Drama. Melander & Company den 28 oktober 1995. Multikonstnären Björn Skifs spelar schack, leker polis, sjunger gospel, raggar brudar och predikar. Monica Dominic spelar piano och bowling. Invandraren Mikael Neumann spelar invandrare. Rolf Rådig, scouterna, Steve Meloiden och den hemliga gästen. I Melander & Company, programmet som syftar